är vi nu? Bilen parkerad på bensdocken. Thank you.
liten kaffesprätt tänkte jag. Ja. Kaffe. Har du kopp det här? Ja, men jag skänker så. Vi måste på det. Ja. Det är lite skönt. Vi nu gör lite löpen och sådär. Nord-Norge, jag vet inte. Nord-Norge. Jag har köpt
har du gjort det. Nei, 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 nei. Jasmin, du tåler akkurat, du? Nei. Hun blir så bongstyr når hun drikker. Den er produsert i Nord-Norge, den er. Ja. Inne i Fingerfjorden. Ja, jeg har jo kjøpt Bifrost Gin. Ja. Arctic Gin, den er bra den. Ja. Skal du bare prate, eller? Kan jeg? Skål, velkommen. Takk. Ser bra. Bra smak. Den er ikke forbeska, sier den. Den er veldig rund i smaken. Mm.